Det finns en så kallad journalist som heter Daniel Vergara. Han har under en längre tid varit extremt kontaktsökande. Hello. Hallå, vem är det? Det är Daniel Vergara. Ja ah, hejsan, så efter att du har trakasserat mig mitt i natten och trots att jag har uppmärksammat att det här är inte är okej okay, så fortsätter du kontakta mig? Ja, jag har att... Att... Eh, Daniel, ja, om du kontaktar mig igen så kommer jag att ansöka om kontaktförbud.

Han har ringt mig och velat ses. Han har skrivit meddelanden, ibland så sent som klockan tre på natten, där han har frågat vad jag gör under mitt privatliv och eh, vad jag gillar för musik. Detta trots då att han är 40 år med barn. Eh, jag tyckte att det var lite obehagligt men har ändå ställt upp på intervju när han har kontaktat mig och så vidare eftersom att jag, jag, jag försöker ändå ställa upp på intervju med alla eh, som söker mig. Eh, detta har resulterat i att han har skrivit extremt obehagliga artiklar där han har försökt smutskasta mig uh, och sagt att jag har kontakt med turkisk säkerhetspolis och att jag kartlägger minoriteter och att jag skulle vara någon form av våldsbejakande terrorist hit och dit. Uh, och Detta har alltid skett i samband med att jag inte har velat ta kontakt med honom. Nu såg vi verkligen bevis på detta i samband med att jag nu för några veckor sedan uppmärksammade detta på min Twitter där jag tog upp att uh, han hade hotat mig med vänsterextremister. Han hade sagt att uh, Uh, om jag blir attackerad av vänstern så ska jag springa fort. Det här gillar han inte och på sms så skrev han att jag var en billig sellout och att han nu skulle skriva min krönika. Så att han försöker på något sätt ge tillbaka genom att skriva de här smutskastningsartiklarna som ibland gränsar till förtal. Mycket av det här är anmält. Det är pågående processer och så. Jag kan väl säga så här att det här är inte ett professionellt beteende av en så kallad journalist. Granskar man någon eller påstår man att man granskar någon, då är det inte rimligt att man samtidigt försöker träffa personen, skicka där mitt i natten och, och, och trakasserar och beter sig på det här kontaktsöken och märkliga viset. Jag hoppas att hans arbetsgivare tar ett snack med honom och att han lämnar mig i fred Jag har faktiskt gått så långt nu så att jag kommer att ansöka om kontaktförbud mot honom för att um, det är inte är hållbart. Jag, jag kan inte ha den här typen av människor som skriver till mig dagarna i ända och, och liksom vill träffas. Jag, jag tycker bara att det är obehagligt.